lägga någon gång eller? Oh my god. Jag fick lägga det 6 gånger sedan jag fick lägga alltså. Men alltså din lilla, alltså om du... Om du vinner på det här Linus, så blir jag fan lack. Ja, det gör jag. Oh my god! Oh, jag fick inte lägga på 8-9 gånger, 8-9 gånger. Alltså det är jätte... Alltså, Kevin, han har 2 kort kvar. Alltså... Alltså, jävlar. Lägg röd, eller... Ja, det spelar ingen roll. Ja, jag kan lägga röd. Oh my god! Nej, jag kan inte lägga någonting. Fuck you. Ta röd, skicka Marvin. Bra. Fuck off. Nej! Skickar jag dig? Aj. Varför väljer du röd? Han har bara röda. Har han? Ja. Launa. Varför fick jag kort för? För jag challengear. Men, alltså jag fattar inte den där grejen alltså. Du la ju ut och ja. Du hade massor med kort. Och då, jag har ju röd, varför fick jag väljer röd då? Ja men det var ju, du kunde lägga en röd. Fast aha. Du la en plus 4. Du säger jag har varje gång. Jag fattar den här grejen. Alltså, ja det såg jag. Vilsen och sjåt alltså. Yes. Mm. Ni kommer aha, det var ju röd under, kanske. Ja, är det därför? Aha, jag kunde fatta. Ja, exakt. Ja, okej. Okay. Oh my god, vad du är äcklig. Nu kommer Simon vinna. Aj. Snälla. Hahaha! Va? Fan, det är en gul! Jaha. Jag fattar det så. Fan. Oj. God damn. Where are you? Here you go. Han måste jag plus 2. Ja. Det är synd. Jag får fram med Maris mamma alltså. Den kommer på YouTube. Det är en 2-part. Nej, han har ju grön, tycker jag. Lägg inte tuff. Sorry, jag snappade din mamma. Ja, det var Simon som där lade själv. Kolla, det är ganska nyttigt. Det var kul alltså, det var kul. Det var så kul. Men vad var det festival? Det är sällan, många gånger när tjejer inte har ett dricka alls. Men de alltid går och baxar med andra och försöker sno på en annan sen. Ja, det förstår jag. Ja, och då sa jag så här, ja men då ska man börja med en drink på 2 fingrar. Så man står pulla med 2 fingrar, så det är det jag menar. Jaha. Alltså det, jag tror det var någonting man själv fick av det. Simon vill ha 2 fingrar! Jag tog fingrar med egna arsle. Åh fan. Jag måste ha grunka så här. Ja exakt, jag tänkte precis säga det. Jag tycker att vi, jag tycker att vi drar en varsin. Ja, typ lite. Tja. Ja, för sig. Vi kan inte leva straff! Oh my god. Jag har faktiskt en röd. Har du 2? Fitta! Du räddade mig! Oh, det är så karma alltså, det är så jävla karma. Det är så jävla karma. Jag tror han skulle bara, men ifall man är torr på kicken så... Käft, det är det du gör. Man kan få en lipsin. Han sitter på läpparna och så skum av cykeln. Fuck you. Vad fan gör du? Fuck you. Oh my god. Nej, vad dum du är.
Fan vad karmar. Kan jag ju lagt den förra gången? Jesus Christ. Den här eken.